Det här är paradrätten med Anna Bok. Tada! Drömmer jag? Välkommen hit. Drömmer jag? Nej men sluta Anna Bok. Tack. Du har funnits med mig sedan jag var en liten flicka. Ja, du var så liten, just a baby. Ja, nej det var innan jag föddes ens. Ja. Alltså. Jag är född 90. Du är född 90. Men då... jag skulle kunna vara din mamma också. Alltså, jag menar inte nu att traumatisera dig på något sätt. Nej, men du kan vara min mamma också. Men jag har ju en dotter som är född 91. Ja, men om universum hade spelat de här spermierna på ett annat sätt. På ett annat sätt, ja. om jag hade legat med din pappa. Då hade du varit min mamma kanske. Och kolla, då hade jag stått här med en olivtång kanske på. Ja. Vi är i en lägenhet från 1650 i Gamla stan. Alltså hur vackert. Alltså jag känner det och jag älskar ju sådana här gamla byggnader och bostäder. För jag har ju växt upp väldigt mycket med det. Och vet du vem som bor här? Vet du vem som ja, jag här? Vet ju det. Det är legenden, den ultrabegåvade, mångfacetterade Kalle Möller! Ge honom inte sån här luft. Han ska veta sin plats. Herregud, vilken tvåa. Ja, eller hur? Men jag säger faktiskt detsamma om Sofia. Jag har ju alltid gillat dig. Tack, detsamma. Förutom någon gång när du var lite bitchy någon gång. Va? Ung och lite sådär... Var jag? Kaxig melloreporter som skulle vara lite rolig. Ja. Jag skojar bara. Nej, men... Hon har alltid varit jättehärlig. Men jag är bitch mot alla. Nej, men alltså... jag skojade nu. Ja. Jag skojar 100% och alltid varit härlig. Jag var det mot Bert Karlsson en gång, men jag tror inte han fattade att jag... Jag menar snacks som man äter till... Alltså snack! Snacks! Ja, snacks, ja. Nej, men det kommer bli onyttiga grejer. Ja, det... Chips och det. Ja, jag vet inte, men det blir säkert sånt. Du, alltså, ja. Vi fattar, du behöver inte... Vi fattar. Tillbaka till Kalle, han har på sig den här tiger-kaka-kostymen från paradrätten live. Jag får gåshud, Kalle, när jag tänker. Tony, kom här och zooma in. Alltså, kolla, jag har gåshud. Håll för gåshuden. Nej, jag tänker på Kalle och Sofia på Rival. Det var så fint att se de här unga, begåvade människorna bara få liksom göra sin dröm. Och det liksom gav mig hopp att så här, man ska aldrig sluta drömma. Men alltså, Anna, när du tar upp det, alltså... Vi har fått göra paradrätten live för alla er som inte kom till Rival, som inte kunde komma eller kanske inte hade råd eller ville. Alltså, du förgyllde den kvällen på ett sätt som gör att det här är oförglömligt för mig, för resten av livet. Tack. Alltså för mig, ja. Jag har drömt om att stå på scen hela mitt liv, jag är snart 40 år gammal. Mm. Fick göra det med Sofia som är liksom ovärderlig för mig, med paradrätten, med vår egen publik som var fantastisk. Och kronan på verket, vem kommer ut? Anna Toledano Bok! Sofia och Kalle i en sabba. Hej allihopa! Håll käften bästa, hur mår ni? Min lägenhet i Gamla stan i Stockholm. Och de spermatäckta fåtöljerna. Jag kan inte sitta i den här klänningen. Vi har en kvinna här bak som relaterar. Bara för att jag är regnbågen nu, Kalle, du vet ingenting om mig. Också ett gammalt knull till mig. 3, 4! Kalle har skrivit en låt. Jag går inte, jag tror inte jag klarar det. Jo, men... Postalnyckel till mitt hem. Tryckte post på YouTube-appen. Jag håller med Kalle för en jävla gångs skull. Inga dagböcker. Vi som har en egen kor. Sluta! Nej, nu har det gått för långt. Jävul! Sluta! Häll upp tryck, så dricker vi. Välkommen till paradrätten live! Vad är din paradrätt? Det här är en väldigt enkel vardagsparadrätt som alla kan göra. Och man kan göra det en måndag, eller en fredag, eller en tisdag, eller när man vill. Ah, och en söndag också. En söndag också! Ah, alltså, förstår söndagen med? Nej, men, och vad är det då? Och då är det en pankopanerad kycklingschnitzel som vi ska göra. En enkel grönsallad och den här krispiga kycklingen som är liksom to die for. Du behöver inga dipper och grejer, du kan bara äta den. Och du kan liksom slicea den och ha den som snacks när det liksom är fredag kväll. Och du känns redan, jag vet att du kan laga mat, jag känner det. Jag är glad amatör. Du styr, jag är kökspojke. Jag styr, har vi ett litet skärbräde och en kniv? Självklart. Vill du ha ett bröst? Ja, mamma. Oj, nu fastnar jag här, men det gör inget. Den ska ner i kastrullen. Ja. Nästan hälften, inte riktigt. Aj, helvete. Nej, helvetes. Bad du nu? Nej.
Jag bara... Åh, nu blir det rubriker. Nej, jag blodbad bara... i Gamla stan. Jag bara kapade Stockholms blodbad igen. Ja, Stockholms blodbad igen i Gamla stan. Nu ska vi först krydda. Och så gör vi några med vitpeppar och svartpeppar. Så ska ni få se att det är väldigt gott att krydda annorlunda. Du är så kan pedagogisk också, du ger oss alternativ liksom. Har du velat bli lärare någon gång? Ja, alltså jag har ju faktiskt undervisat i sång så här via ABF. Det tyckte jag var väldigt, väldigt roligt och gjorde såna här sånghäften till barnen. Och vad är din bästa uppsjungningsövning? Oj, det är egentligen skalor och så här, att göra mycket så här och så. Sjunga liksom. Vad tycker du om prilleprolle? Ja, den är bra. Den är bra. Kan du prilleprolle, Kalle? Prilleprolle, är det den här? Men jag snubblar lite på mina tänder nu för tiden när jag gör... Ja. Prille, prille, prille. Bra! Det var en bra. Men nu gjorde Kalle det här som man inte får när man går ner. Bara för att man går ner i skalan så gör man med huvudet ner. Ja. Ska väl hålla stil? Nej, man ska ha alltid liksom fria luftvägar. Ja, inte så här. Prille, prille. Inte för mycket bakhäll. Nej. Och du har du behövt inför klaustrofobi. Och vi fixerar halsen. Prille, prille. Men titta inte på mig hela bästa paradföljare. Riktigt. Prille, prille. Och så ser man dadam. Prille, prille. Alltså kolla, du ser. Min dröm är att kunna sjunga. Fast du kan sjunga. Du kan sjunga. Och sen är det ju så här... Jag är ingen solist, jag som fast, du. Någon tyckte om mig. Det är jättefint. Nej, men... ja. Det är så högt. Ja, det... Är du sopran? Ja, jag var det när jag var yngre. Idag är jag inte det. Idag är du bariton. Jag skulle inte kunna sjunga in. Och det var faktiskt på håret att jag mäktade med. Hon älskade mig. Toy Story 2, cowboyflickan som blir lämnad under sängen för att tjejen börjar leka med andra grejer. Ja, alltså, det är så sorgligt. Det var så sorgligt, men det var väldigt fint. Jag var älskad. Vi har ju en dubbdröm. Men du sa lite, alltså, när vi hängde med dig på Paradisen Live, du bara, jag vet inte om jag klarar att dubba mer för att det sliter så mycket. Det gör det. Det har gjort det för mig, men jag har haft ganska starka och högljudda karaktärer där jag naturligtvis har använt en bra teknik för att inte skada stämbanden, men det blir ju slitningar på dem, så är det. Och jag dubbade i många, många år. Nu har jag haft salt och peppar på här, nu ska jag bara svartpeppar på fyra brösten. Filéerna kan vi säga kanske, så låter det lite trevligare. Sveriges minsta vårtgårdar. Ja, de är så små. No panic. Sofia, ger du mig den så jag inte lägger mina bröst på de här brösten? Ja. Det är så tråkigt då. Då blandar man ihop bara, det hänger något. Vad ska vi fritera? Så blir det fel bröst. Aj! Och så blir det nya artiklar. Ja, nya artiklar. Nej, det kommer bli artiklar av det här med. Så fort jag öppnar truten, alltså, så blir det ju... Men jag tror inte de kollar så mycket på radion, för det sägs tror mycket här. Du inte? Nej, det sägs så mycket här som man bara, hur kan ingen plocka upp det här som Siv Malmqvist säger nu? Ja. Och då tycker jag det är lite mysigt att det blir vår lilla hemlighet. Tittarna och vi liksom. Det är bara vi. Det är ett tryggt rum det här. Det är väldigt... Jag menar så, sen är ju jag så här. Jag är ju lite tokig och lite liksom frispråkig och så. Men många säger ju så här, hon är totalt gränslös och hon verkar inte ha någon moral eller liksom så här sunda värderingar. Men det har jag faktiskt. Vill du testa? Jag kan testa. Vill du doppa? Gärna doppa brösten i mjöl. Doppa brösten i mjöl, gud vad trevligt. Men, det var något nytt att ta med dig hem. Jag kan ju bara tänka mig där. Alltså, nej men, vår favoritlåt Himmel för två. Blev ju diskar och enligt Camilla Läckberg som skrev texten. Ja. Det enda diskade bidraget i Mello-historien. Ja, helt sjukt. Det kan ju inte varit, alltså, för fan. Det var en käftsmäll. Ja. Det var en käftsmäll och jag blev så ensam. Den enda som var där var ju liksom Camilla. Och en säkerhetsvakt som var fantastisk, som följde med mig bakom och till hotellet. Och... Ja, för sen rullar vanliga Mello på. Ja, det var liksom... Du stannar allt upp för dig, men... Och sen det här liksom, de bara, men vi vill att du framför numret ändå. Jag bara,
aldrig i helvete. Alltså, nej, vad fan ska jag göra det för? Men sen är ju jag så där. Jag fattar ju att de inte menar något illa med det eller så. Liksom. Och jag tänkte att jag har ju slitit för det här, och inte bara jag. Man är ju alltid ett team liksom. Ja. Men det var faktiskt bara Camilla som var hos mig efteråt. Mm. Jag fattar att det måste ha varit så fruktansvärt. Jo, men det som var så häftigt. Det var ju faktiskt att där och då var det väl liksom enda gången då media verkligen liksom slöt upp bakom mig och skrev en väldig massa liksom fina och positiva artiklar, och jag menar, jag var ju i tidningen varenda dag och det stod liksom stöttande saker och folk skrev jättefint och så här, så att jag fick mycket stöd från tittare och nu har du lite mjöl här. Ja, mjöl, och den var inte bra att jag har mjöl där liksom, för då det är sen nu snart om kokain och ja, men då heroin och skit och brösten i mjölet. Och ställ för fan inget vinglas nära mig heller, för då blir det jag som dricker vin. Och det är energidryck här i. Det är så mycket att tänka på när man heter Anna Bok. Det är inte klokt. Ja, men vad skönt klokt då att media slät upp. I den. I alla fall någon gång har de ställt upp. Men gud vad du är duktig så. Men tack, här planeras det. Brösten var rätt ner i äggen, äggsmetan. Men det är väldigt viktigt, glöm inte det här. Det här gäller all panering faktiskt. Ja. Var du än vill liksom fritera när du ska göra en panering, mjöl, ägg, panko eller ströbröd, det är absolut. Du bara, bra att du håller ihop det. Och lite kokain på näsan. Åh herregud, jag försöker herregud. Liksom. Gud, det här var ju värre än att... Ja, men jag har faktiskt med i Let's Dance. Gud, jag är helt säker. Du var så bra i Let's Dance. Ja, men visst var jag det. Ja. Faktiskt. Rytmen alltså, i blodet, verkligen. Jag var faktiskt större då än vad jag är nu. Mm. Jag vägde typ 55 kilo mer än vad jag väger idag. Vi behöver inte överdriva, vi kan säga 30. Vi kan säga 30. Du dementerar din egen. Så fattar ni att det liksom ändå blev... Jo, men folk säger jämt att jag överdriver. En bra storyteller överdriver ju, det vet ju alla. En komiker, ja, men och jag är ju väldigt... Jag har inga problem av att säga liksom att jag är väldigt så... Jag målar ju och jag är väldigt stark i mitt uttryck. Men jag ljuger inte. Men jag har faktiskt en fråga som är riktad till dig, Kalle. Och till dig. För du har ju också gjort lite, alltså mycket eller lite... Du har gjort reality. Ja. Och då synkar man ju mycket. Ja. Och då sitter en inslagsproducent och det Kalle har jobbat med mycket. Ja. Mm. Och vi har en gemensam vän som sa själv som inslagsproducent när hon jobbade med Paradise Hotel... Hon satt verkligen i synken och så här, hon pushade en kille och pushade och pushade för att hon ville ha ett visst citat eller att han skulle brista till slut. Mm. Och då kände hon, när han brast och blev ledsen, så kände hon så här, yes, nu fick jag det jag var ute efter. Men i samma sekund insåg hon bara, nu typ förlorade jag lite av min själ, för jag är inte medmänsklig nu, det är inte mot honom. Nej. Hur ser du på det, Kalle, som inslagsproducent? Till att börja med så handlar... berättelser generellt om en sak, och det är konflikt. Mm. Alltså det går inte att skapa en berättelse enligt vår västerländska tradition utan en konflikt. Nej. Konfliktens byggsten är ofta känslor. Känslor och viljor som på olika sätt krockar. Det måste man vara medveten om till att börja med. Två. Jag personligen har väldigt svårt för att utsätta människor för obehag när jag inte kan vara 100% ärlig. Nej. Så jag har aldrig klarat av det. Nej. Det vill säga, en chef säger, se nu till att Anna gråter riktigt jävla mycket. Ja. Då är det så här. Och det kan en chef säga. Det kan de säga. Det skulle de kunna säga. Ja. Absolut. Det skulle jag aldrig liksom... Nej, men jag kan förstå det, jag hör vad du säger. Mm. Men jag gör det på mitt sätt. Du, Anna, är ju en fantastisk person i att du blir mycket mer saklig när du är känslosam. Mm, ja. Nu när du inte är det, då pratar du om tusen saker. Och du vet, varför kan jag inte hålla mig kort? Så här. Det är så underbart karaktärsdrag. Men du är ju mer lättklippt när du är i tårar. Ja. Alltså, för då är du mycket mer koncis. Ja. Liksom. Ja. Så. Sen är det också ett fantastiskt karaktärsdrag att du har nära till dina känslor. Du delar med dig av dem. Ja. Och alltså, där menar jag, det ska man se som en tillgång, en mänsklig tillgång. Man ska inte utnyttja dig. Nej. Det är ju en fantastisk att vi kan relatera till dina resor. Mm. Det uppskattar ju jag som människa, och då är det en bra berättelse. Mm. Men man får vara väldigt försiktig med, tycker jag då,
Mm. Att inte utnyttja det. Nej. Du är inte här för att gråta idag. Nej. Men om du gråter, be my guest, du är mitt hem. Det har jag ju liksom redan gjort. Ja. Men det äger ju jag. Och liksom jag är också så här, när folk säger, jag har ju blivit lite allergisk mot vissa ord när man säger offerkofta. Man säger att, vad var det med, det har jag faktiskt tappat nu. Gud vad skönt, jag har tappat något så här. Mm. Nej men det här när jag säger att jag gillar inte att man antar. Det har jag också blivit väldigt så här hånad och häcklad för att jag har sagt så här, jag gillar inte att man antar saker och ting. Nej. Jag står för det. Jag gillar inte att man antar saker och ting. Och alla de här grejerna, när folk har liksom hånat och häcklat mig för att jag liksom säger att jag gillar inte vissa ord. Och man säger att ja, du har en offerkofta på dig för att jag gråter. Det handlar inte om det. Det handlar inte om det. Det handlar om att jag visar ju mina känslor med någonting som har varit jobbigt. Och också faktiskt ibland liksom stora trauman. Mycket, mycket större än vad folk förstår. Och offerkofta är något annat ofta. Det är att man... Ja, men det är väl, tycker jag, när man liksom... Världen är i krig mot mig. Jag är ett offer. Jag är utsatt som människa. Och det är ju ren, ofta en inställningsfråga. Ja. Att man skulle kunna ändra ett sånt tankesätt. Och bara, aha, det här var inte en attack mot mig. Nej, men sen har ju jag absolut känt så som du säger. Ja, du har gjort det. Jag har känt det i vissa situationer. Befogat eller inte, vad vet jag? Jag känner liksom, det är ju bakom mig. Men vi säger att det är stort av dig att inse det nu. Ja, nej men absolut. Och jag kan fatta, för att jag var jag tog väldigt stor stolthet i att jag är väldigt ärlig och jag säger som det är. Jo, fast alltså jag ljög väldigt mycket för mig själv. Och då är ju den där ärligheten liksom den är rätt svajig. För att om du bara kan liksom vara ärlig med hur någon annans beteende mot dig var. Men du kan inte äga ditt egna ansvar i det. Gentemot den personen. Bra. Som gjorde att den kanske behandlade dig på det sättet. Jag skulle vilja att det framkom lite mer. Att jag är ingen som sitter på kammaren. Och bara tycker synd om mig själv. Och ser mig som ett offer. Som jag har aldrig fått det jag förtjänar. Jag har fått massor av det jag förtjänar. Och mer. Mer, mer, mer. Jag tycker alla förtjänar så mycket de bara kan. Så att allt är liksom inte så. Men liksom, jag har ingen... Det var så smart allt det du precis sa. Jag skulle ju också väldigt gärna vilja göra show. Krogshow eller någonting. Men inte för att liksom så här bevisa att jag är så jävla bra. Nej. Utan mer för att så här beröra och väcka känslor. Och det gör ni. Tycker du att vi är bra alltså? Jag tycker vi är amatörer. Glada amatörer. Två töntar som står så här. Kolla på er så här. Krokodilkostym och en jävla godisbit. Nej. Glassbit. Nej, inte någonstans. Men vi måste ta åt oss när det är. När det är den största som säger det. Samba sambrero. Mitt hjärta. Okej, får jag säga en sak då? Vilken var det bästa är? Okej, är alla med? Ja. Ge inte upp, det finns en morgondag. Och den ska ge dig ljus igen. En annan värld i gryningen. Åh, nu ryser jag! Åh, det är så bra! Det var andra mellor för alltså, vet ni att den skulle vi kunna göra en revival på den låten? Alltså, förstår ni? En cover, Kalle. Alltså, den är så relevant. Du och jag, en cover. Du och jag, en cover. Fast det är inte en cover, för det är... Nej, men alltså, en ny version med lite såhär... Och sen bara... Är du med, såhär... Det måste alltså, sitta, inte alla hans idéer. Jo! Vi går alltså, och diskuterar. Håll käften, bästa. Nu är det vi. Du och jag. Kom här, Tony. Medan de håller på så tar vi en liten stund här borta vid Kalles farfar. Valdemar Möller. Måste du förstå. Och sen? Hatat att hitta varandra. Det finns känslan inom mig. Av att inte räcka till. Åh, så underbart. Du går i tankar utan slut och kan inte hitta ut. Ge inte upp, det finns en morgondag. Och den ska ge dig ljus igen. En annan värld i gryningen. Nej, men alltså, förstår ni vilket år? Vilket år var det? Det var lite fel. 87. Nu ska vi fritera. Nu ska vi fritera. Och vi kör.
pratar väldigt mycket om hat när man kommer till mig. Och liksom fokuserar på jävligt mycket negativa saker. Men jag hade liksom, och det här är allvarliga ord. Det här är ingenting jag bara hasplar ur mig. Men jag hade inte levt idag om inte majoriteten av människorna har varit väldigt, väldigt fina. Och väldigt, väldigt kärleksfulla mot mig. Tack. Ja, men du vet, liksom bara visat medmänsklighet. För det är så viktigt att man får det liksom. Och jag försöker alltid vara snäll. Tro mig, jag kan vara, du vill inte bli osams med mig. Jag är inte, alltså, jag kan vara nasty as fuck. Men då är det liksom relativt, kan jag säga säkert, att det är befogat. Men alltså generellt så är jag en väldigt glad och kärleksfull person. Jag älskar att lyfta andra. Och det gör jag från mitt hjärta liksom. Inte för att du ska säga, åh, wow, gud. Och, utan jag vill att du ska veta att det är genuint, det är äkta liksom. Och du har fått det tillbaka med, som du säger, så du vet vad det betyder. Jag har fått det tillbaka, så jag vet vad det betyder. Och jag hade som sagt inte stått här om jag inte hade fått uppleva allt det där. I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on I feel I must. Whatever happened to me, happened for my Anna Boks paradet, friterad kyckling med fräsch sallad. Åh, gud vad jag är hungrig! Tomat och vitlökssmör. Åh, gud vad gott. Med lite citron och persilja, fast du inte nu älskar citron. Jo, ni citron har jag inget emot. Jag gillar inte såna här pickles. Sur, sur. Och du gillar inte fil heller. Nej, för det är också fermenterat. Fermenterade grejer tycker jag inte om. Men citron är fräscht. Ja. Och vet du, apropå citron har jag, Anna, beställt ett lime och citronvatten som jag har förberett. Ja, det är Annas paraddryck. Älskar det till mat. Det är det bästa jag vet. Gud, föredrar fräscht. Det. Kan du ge mig ett bröst? Om jag kan. Ett jungfrubröst, som det heter. Det är gamla ordet för geléhallon. Snälla. Och där kan vi snacka om att vissa ord ändras med åren. Med åren, ja. Det här med att ha ett fat eller en bricka under och så lägga det på ett galler när man har friterat något. Mm. Lägger du direkt på fatet så där, då bildas det kondens. Och det är alltså fukt då som kommer på ena sidan, som gör att det inte blir så frasigt. Men lägger du det på ett galler med ett fat under, då får du fortfarande den här luftgenomströmningen så att den svalnar jämnt. Ja, och då behåller man frasigheten. Kemilärare också. Ja, ah, du förstår. Bort. Skål! Skål! Smaklig måltid. Tack för att jag fick komma hit. Alltså, du är så underbar. Alltså, som du är underbar. Du ville, när man kallar. Förlåt att jag pratar så mycket, kära tittare. Men det är bortklippt. Vi är tre. Det är som det är när det inte blev som det skulle. Men vi är också tre stycken, så att vi känner igen. Ja. Skål på er. Vi är tre som inte kan hålla oss kort. Och perfekt. Ingen salmonella där inte. Det hade jag en gång, det var inte kul. Den är inte rolig alltså. Då var jag på toa 16 gånger om dagen. Skål. Mm. Åh, fy fan. Var det gott? Anna Bok. Jag ska säga dig en sak. Kyckling, bröstfilé är det torraste som finns. Och det här är just saftigt. Visst var det saftigt? Åh! Och vet ni vad man kan göra med det här? Det vattnar sig i käften, jag måste ha en till. En fredagkväll när man vill ha chips och dipp och såna här grejer, då säger jag, fritera kycklingbröst istället. Slice upp dem på sidan, lägg upp dem på ett fat. Gör en sweet and sour sås, lite curry dip, barbecue och bara dippa kyckling istället. Och bara dippa loss. Det är så jäkla gott. Bara dippa loss med proteiner. Fuck. Nej, men ja, ja, alltså, ja, dippa, ja. Och så det här fräscha rödlöken. Och visst vatten inte... Jag menar, och sen kan du ta vilken kolhydrat du vill till. Du får göra pommes eller... Men nu har vi ju panko till. Ja, pankon är ju där. Så att jag tycker att så här föredrar jag att äta det här i alla fall. Ja, det är härligt att få se ditt liksom... Din matlagning och din kärlek till mat. Jag tänker också med det du har skrivit mycket om på Insta, och du har skrivit inlägg nu här om veckan där det var så här, men jag orkar inte mer med att hålla på med kroppen. Jag är hälsosam, jag är nöjd. Ja. Det har gått för mycket upp och ner och det måste vara skönt om du nu har känt att du har landat i det lite. Det har jag verkligen gjort, och jag är så här, jag äter inte så mycket liksom åt gången. Jag kan liksom inte bälja i mig fyra såna här bitar, utan Nej. Det brukar bli ungefär en sån här och så lite sallad. Men sen försöker jag liksom efter
två, tre timmar att äta lite till. Så att jag äter lite ofta. Mm. Men för mig handlar det inte om att liksom en massa förbud. Att säga, åh nej, jag kan inte ta riktigt smör. Eller jag vågar inte ha grädde. Eller jag kan inte äta godis. Jag äter godis med gott samvete. För jag är så här, fem bitar. Men det handlar liksom inte om kvantitet. Utan kvalitet. Och att inte sätta massa förbud. Och jag, alltså jag är, I am what I am. Och just nu... Otrolig. Så, ja. Otrolig. Ja, jag precis känner det. Precis för att du är du. Och just nu så känner jag bara så här... Jag är så tacksam att jag lever. För jag har liksom varit med om tarmvred och bukväggsbråck. Och liksom varit touch and go. Alltså jag har minnesbilder där jag liksom har rullats in i operationssalen. Där jag liksom har skrikit... Snälla tala om för min familj att jag älskar dem. Men gud, det är ju helt sjukt. Så, och det är ingenting jag säger för att få några så här sympatier. Det är ju min verklighet. Ja. Och hur uppstod det? Var det på grund av? Ja, är det på grund av? Jag har ju gjort 3 kejsarsnitt. Och jag har alltid varit så att jag har börjat bära för mycket för snabbt. Och, alltså efter ett kejsarsnitt så ska man ju liksom bara bära bebisen. Mm. Nej, men då sticker vi liksom iväg och storhandlar. Och jag bär och fyller liksom, du vet, diskmaskinen och så. Så... Bukväggen brast i och med att... Alltså gör man ett kejsarsnitt så är det ju liksom 7 olika liksom lager, va? Mm. Det är ju det som är så härligt när man blir äldre, för att knyta tillbaka till det här med vikten och maten och att acceptera sig. Så jag har alltid... Det var någon, det är många som har skrivit nu så här, åh vad bra att du älskar din kropp nu, eller att du gillar din kropp nu. Alltså jag har ju alltid gillat min kropp. Men jag har ju blivit liksom så matad med alla de här åsikterna om min kropp. Så att jag liksom började ju att tro på det här. Och började liksom mata mig själv med det här. Så det blev liksom bara som en tornado som jag liksom har varit fast i. Och så har man gått i försvar. Och så krigar man. Man är inte ohälsosam för man är tjock. Och man är inte. Men liksom, det är ju likadant för människor som är smala. Alltså problematiken går ju liksom inte bara åt ett håll. Utan vi får ju liksom inte glömma att det är ju precis lika svårt att vara underviktig. Och att inte liksom ha balans på det. Och därför så tycker jag att vi människor måste bli bättre på att liksom inte skamma varandra så mycket. Utan försök förstå. Försök att liksom, vi alla är ju... lika men väldigt olika. Man kan ju inte se på någon heller om den är hälsosam. Det får man inte heller glömma. Jag har ett önskemål om att driva en agenda. Mm. Och som vanligt så tror jag att många tankar och beteenden föds genom orden. Ja, absolut. Vi måste sluta använda ett ord. Hjälper ni mig? Hjälper ni mig? Hälsosam. Och nyttig. Mm. Ingen vet vad det betyder. Nej. Alltså att vi äter god mat i gemenskap, det är väl för fan nyttigt. Börja prata som det är. Cigaretter är giftigt. Alkohol är inte giftigt om du dricker lite. Det är liksom ingen fara. Alltså, sen kan du ha problematik, du kan vara sjuk, du kan vara alkoholist. Ja. Men det är så här, alltså att prata om nyttighet. Ja. Hela vår liksom marknadsekonomiska kapitalistiska system bygger på att du ska vara missnöjd hela tiden. Alltså ska vi alltid hitta shamingpunkter. Ja. Och då föds sådana här ord som ohälsosamt och nyttigt. Men vi, och kvinnor sen, är i mitten av den här maskinen. För att vi ska aldrig bli nöjda. Och vi kan heller inte förstå riktigt. Eller de allra flesta förstår inte vad statistik betyder. I statistiken måste man ha en normalitet i mitten för att kunna visa hur statistiken ser ut. Och då kan man säga till exempel att övervikten ökar i Sverige i relation till hur det såg ut för 40 år sedan. Exakt. Men det betyder ju inte att varje enskild individ löper risk att bli sjuk. Nej. Det säger kanske någonting mer om vår... Och du är så bra, Kalle. Men det kanske säger mer om vår samtid, att vi är rikare, att vi äter mer fett. Ja. Men vi är också skräck, då ska man, medierna ska skapa skräck. Men vi blir också äldre. Ja, det finns, och hjärt- och kärlsjukdomar har gått ner jättedramatiskt. Ja, fast verkligen. Vi är större, så att jag menar det där, jag är så trött på att alla ska shamas. Men det är just det här att det blir så här, åh du brinner här. Ja men gud, då har jag bensin. Jag bara kastar det på elden så det brinner ännu mer. Det är idiotiskt. Jag tror också att vi måste ta fokus på hur kropparna ser ut. Ja. För det, man går ju bara och jämför sig med hur man såg ut innan. Ja. Och kroppen förändras ju. Är det inte bättre då att bara åka med lite? Typ? Anamma din... Din liksom... Din kropp, din ålder, din
sexualitet, det spelar inte roll vem du älskar, utan att du faktiskt kan älska. Att du får älska, att du får bli älskad och uppleva det. Och att få känna sig bara, ja men alltså, som en människa. Alltså inte det här, ja. Det är fel på mig. Och gud, nu tycker den inte att jag bör vara så här. Du får vara som du vill. Var bara snäll. Var bara vänlig. Räck ut en hand och säg, fan vet du vad Kalle? Och liksom, om du någon gång vill ringa till mig. Om du bara vill prata med en ny människa. Jag finns här. Jag kanske inte kan hjälpa dig, men jag kan lyssna. Och det är liksom, ja oh, fan, vi skålar på det. Gör det inte så jävla svårt. Var snäll. Underbart. Var människa. Var mänsklig. Det ska jag tänka på. Ät, drick, njut. Ha mycket kärlek. Skratta med dina vänner. Goofa er. Det här var en perfekt övergång till en sak jag skulle vilja ge dig. Och det här var så, medan Kalle där borta, så vill jag bara säga att det här var så jävla gott. Receptet finns här nere i beskrivningen. Och smöret var wow. Visst var det gott? Ja, det var så gott. Ja. Nej, ska det hända nu? I hela listan av alla saker som du pratar om som man ska försöka fundera på för att inte hamna i missnöjet i livet. Mm. Så tycker jag ett ord saknades. Och det är tacksamhet. Ja, jag är tacksam. Om man fokuserar på tacksamhet, då sviker man hela det kapitalistiska systemet. Mm. För att det bygger på att alltid vara missnöjd. Åh nej, jag är inte tillräckligt snygg. Men om man fokuserar på tacksamheten, då kan man liksom inte heller riktigt. Då är det lite svårt och då börjar man helt plötsligt glömma bort felen. Och det är ett arbete man måste göra. Och jag, men det kan också bli ett urvattnat ord. För alla vi har ju känner ju till det här. Inte liksom. Så jag tror att man ska behöva formulera sin vardagliga tacksamhet. För det ska sätta sig i hjärnan. Och därför har jag försökt att göra till dig Annas ABC-bok. Fin du är. En bok där du ska skriva tacksamhet. Ja. För det ska vi alla göra. Jag älskar det här. Så gud vad du är fin. Och sen försökte jag. Det var ju väldigt svårt att måla sig lite. Så jag försökte göra den större. Men det är så svårt med ditt ansikte. För du har så personlighet. Men jag försökte. Åh, vad fin du är. Inte ursäkta mig här. Nej, vad fin. Du är fantastisk. Men det är så svårt att hitta de här detaljerna som gör en människa till en människa. Nej, det är jättefint. Skojar du? Jag ser Anna här. Vad fint det blev med det liksom gråa, svarta, vita. Jobbar liksom så där kommer jag ju se ut när jag blir gråhårig. Liksom inte bara här, ser ni liksom utväxten. Så där kommer det ju bli, Kalle. Jättevackert, Kalle. Mm. Men en fin bok kan man ha. Visa den för kameran. Den var jättefin, Kalle. Kolla vad fan. ABC var en ordlek alltså. Så det var inte, hade ju inte ingenting med en skolbok i hur man lär sig bokstäver. Du anar inte vilken fin present det här är för mig. För att jag älskar ju en tanke- och tacksamhetsbok till Anna från Kalle. Kalle med stjärna. Kalle med stjärna. Tack för att ni kollade. Tack för att ni åt den här goda måltiden med oss. Ja, laga det här nu. Laga det här, lyssna på Annas fantastiska musik. Och vi avslutar med tonerna till 5, 6, 7. Ge inte upp, det finns en morgondag. Var det konstigt tonat han valde? Nej. Som ger ett annat perspektiv och den är närmare det än du tror. Ge inte upp när du är trött och svag. Hej då. Ge aldrig upp. Aldrig. Nej, men giv upp. Hej då. Hej då. Du behöver mig i en himmel gjort för två. Bara en gång ändå fram till dig i en himmel gjort för två. Allt du vill ha kan du få om du vågar älska den du vill ha. Så kom som du är till en himmel gjort för två.